All right, allihopa, välkommen till en video. Fett killar, jag hoppas ni mår dunder. Idag kommer bli fett rolig dag. Jag ser fram emot den här dagen fett mycket. Jag sätter fram emot den här i flera månader. Idag har jag uppkörning. Jag ska liksom ta bilkörkort och förmodligen ska jag göra teoriprov också. Och så ska jag hämta min bil idag som jag köpt. Så det här kommer bli en fett jävla nice dag. Jag har inte uppkörning i Stockholm där jag bor. Jag har faktiskt uppkörning i Sala. Det är en liten håla typ utanför Västerås tror jag. Jag vet inte riktigt. Så just nu har vi stannat vid Max här i Uppsala där vi ska käka lite. Vi har faktiskt uppkörning tillsammans med min polare. Inte tillsammans, men alltså vi är liksom gått och övningskört typ så här varje helg. Jag har ju typ så här 7-8 veckor nu. Jag och min polare. Det är egentligen därför jag inte varit så liksom aktiv och lagt upp så jättemycket videos och streamat och sådär senaste typ så här 2 månader. För jag har varit iväg varje helg, ibland under liksom veckan också så här på vardagar. Och övningskört liksom. Jag har varit i Sala övningskört. Det är det jag har gjort. Idag är det dags för uppkörning. Det kommer bli fett kul. Jag är fett taggad på uppkörning. Jag är fett taggad på allt. Hämta bilen och allting. Det här kommer bli så jävla maxat. Det här kommer bli fett kul. Jag har uppkörning om typ så här 1,5 timme tror jag. Det är typ klockan är så här 9 på morgonen tror jag. Vi åker bil hit by the way också. Vi får skjuts av brorsan och Alex. De är inne och käkar Max. Så de kommer väl snart. Det här kommer bli fett nice. Glöm inte att lämna like. Tumme upp. Prenumerera på kanalen nu så kör vi. Let's fucking go. All right, vi befinner oss på trafikskolan här. Eller trafikskolan inte, det är Trafikverket här i Sala. Nu är vi här och här har vi då Linus. Det är vi som ska köra upp idag. Det är det. Jag börjar, jag har tid 11.30, klockan är typ 11.25 nu. Så det är om 5 minuter ska jag köra. Du ska köra typ 2:45 typ. Så det är lite mer chill. Där står vi, man ser folk komma hit och klarar vissa misslyckas. Så man blir lite nervös alltså. Men jag vet fan, det ska bli jävligt kul. Det får gå som det går, men man får hoppas på det bästa helt enkelt. Så jag vet fan, de här två har ju redan körkort så då... De tycker ju bara det är kul, de står och garvar liksom. Så, ja. Nej. Nu ska jag köra lite bil, får vi se hur det går. Ses snart. Tja! Tjena! Ni står på parkeringen där också. Jag bara... Hur gick det? Det gick bra, jag klarar det. Du klarar det? Ja. Grattis! Tack. Bam, vad nice! Första försöket, det känns riktigt skönt. Och det var så nice. Och det här är det sjukaste. Hon ber mig åka in på Willys parkeringen och backparkera in. Tror du inte de här nissarna, alla de här... Sitter i den här bilen bredvid parkeringsplatsen jag ska parkera in. Och de bara sitter där och bara typ snäpar och glor på mig. När jag ska backparkera upp på min uppkörning. Jag bara, vad är oddsen? Men skitsamma, jag klarar det och det känns så jävla nice. Alltså, vet du vad vi gör nu? Nu är vi till Örebro och hämtar min nya bil. Det kommer bli så jävla fett. Fan vad nice. Vi är utanför Möllerbilar i Audi. Det är Audi, de säljer bara Audi så det är bara Audi här. Det är fett nice och jag har inte sagt vilken bil jag ska köpa. Men det här är en liten tease om vad det kommer bli för bil. För det kommer bli en Audi. Och det ska bli fett som fan. Den är helt ny, den är helt såhär, verkligen 0 mil. Så det är, jag vet inte, jag hoppas de har satt några skynke över bilen. Någon såhär nice nu, för det är, jag är fan taggad. Nu ska jag falla in, skriva på lite papper, hämta bilen, det blir fett som fan. Häng med. On this journey we will find our souls begin to intertwine, your heart of gold so pure divine and I. Nu ska vi då dra och käka, vill bara säga. Vi ska kicka en RS3 då. Det står till med nya Audi RS3, det är så här, det är viktigt. Vet att den är ny. Lite käk måste man ändå ha i sig innan man ska köpa en bil tror jag, även om det är viktigt. Här sitter vi med Marcus också. Hej! Det är han som har fixat den här affären, kan man säga så? Ja. Ja. Får man se en handshake? Kan man göra. Måste man dra sen också när det är liksom helt klart verkligen. Nej men nu ska vi bara chilla lite, bara käka lite, bara ha det lite nice. Så drar vi och kikar på bilen senare, så skål. Nu är det dags för business. Nu är det allvar. Det är lite läskigt. Fan nice att köra RC. Tänk vad du kan köpa för pengarna. Jag tänkte, jag funderar fan. Ska man... Byta upp sig nu på en gång kanske. Vad säger du? Snart. Okej, snart. Ja, kanske inte så bra att börja med en bil med 400 häst. Ja, jag kommer komma tillbaka, garanterat. Där, det är viktigt, eller hur? Sjukt viktigt. Enligt dig var det viktigaste, typ. Ja, det är ett måste. Det är ett måste. Ja. Köper man en Audi då ska man ha en nyckelring. Ja. Pappet är klart, allt är signat. Nu är det klart. Kör vi. On this journey we will find our souls begin to intertwine, your heart of gold so pure divine, and I lost myself within the fire, breaking free from my desire, a heart of gold forged to inspire, it's starfire. It's starfire.
Den är öppen va, antar jag? Eller? Shoot. Här har vi den. Jag har faktiskt aldrig suttit i den här. Jag har suttit i en likadan, men inte just här. All right, så det är en A4 S-Line. Audi A4 S-Line. 2019 års modell. Jävligt fet den här ratten, alltså jag diggar en så fan. Det är grejer. Nu ska vi gå igenom bilen lite, eller? Yes. Så jag har koll på läget. Det blir full läge. Tanklocket. Inte tryck på det. Okej. Som sa diesel, AdBlue. Det är en nytt grej som går in i CO2-värdet och släpper ut mindre CO2-utsläpp. Så det är en vätska som går ner i förbränningen. Vi ska inte hålla det allt för långt. Du måste ha vätskan i bilen. Hur ofta byter jag den då? Mellan 1000 till 1500 mil. Okej. Ja. Så det är ingenting du fyller på med varje. Hur är den nu? Är den... den är full. Den är full, okej. Så nu kommer du mellan 1000 till 1500 mil. Ja. Men då så. Den öppnar man då med den då, antar jag. Ja, det... Och fot. Fot? Va? Så du har kickfunktion. Du har öppnat på nyckeln. Eller ta handtaget. Okej. Okay. Så nu drog jag kicken under. Det är om du kommer med matkassar eller någonting som du ska in i bilen. Mm-hmm. Dragkroken. Ja. Och då har du knappen. Så fälls den ut automatiskt. Där är den i läge. När du ska få in den igen, tryck på knappen igen. Och sen så skjuter du upp den. När du ska låsa bilen och du går iväg ifrån den. Då trycker du på den. Nu är för dörren öppen. Så du går inte där, nej. Men om du trycker på den knappen. Då låser den sig, okej. Okay. Åker den liksom. Ja. Får du testa. Tänk att du går fram. Men ja, då måste jag... Du behöver inte göra någonting nu. Egentligen, men du måste inte hålla den. Nej. Nej, du har nyckeln på dig. Ja. Sen så för du foten under dragkroken, sen backar du bak. Fy fan! Det där är sjukt, det där är sjukt. Det där hade jag ingen aning om faktiskt. Ja. Och sen kan du självklart trycka på nyckeln två gånger också. Så åker den upp. Okej, det är två gånger på den. Ja, det står ju det där också. Okay. Mellan luckan. Här har du en genomlastningslucka om du ska ha skidor i eller vad du kan tänka. Okej. Okay. Sen är det tre zonsklimator. Så två zoner fram, en bak. Så här kommer det stå temperaturerna också som du kan ställa upp plus och minus. Där har du barnsäkert. Eller om du vill låsa in dina stökiga kompisar här nu på vägen hem. Mm. Då låser du dörrarna bak. Okay. Där har du bakrutorna, framrutorna. Ställer du den där, joysticken till vänster, då ställer du alltså vänsterspegeln. Och då använder du den så. Sen så kan du öppna även nedbakluckan därifrån. Mm. Sen så har du auto. Den ska stå på auto hela tiden. Ja. Då sköter den sig själv med dagsljus och kvällsljus. Okay. Adaptiv farthållare. Nu är den på, eller nu är den av. Mm. Sen nu är den på. Sen åker du upp till 100 säger vi. Då trycker du set där. Då håller den 100 hela tiden. Okej, men hur gör man då? Så ska man fortfarande ha foten på gasen nu? Inte göra någonting. Fan, läskigt. Sen så ökar du hastigheten och sänker hastigheten. Okay. Sen där ställer du distance. Det är hur långt eller hur kort emellan du vill ligga till nästa förare. Mm-hmm. Så där får du ställa in sen så som du känner. En jävligt fet grej. Det är, jag frågade hur den här fungerar. Vad använder man den här? Typ aldrig. Den som håller i nyckeln, det är den som den kan öppna. Så om du tar den. Den är öppen. Och sen jag fattar, då är det bara liksom trycka på starten och köra. Sen tuta och köra. Och sen låsa. Då är det bara. På sensorn, du tar bara fingret längst ut där. Så. Låst. Man måste bara hålla den här. Har den i fickan, vad som helst. Det där är fan cool, riktigt cool. Sen så har vi byta låtar, eller radiostationer. Mm. Sen volym. Och volymen har du där också. Så jag kan höja där och höja där också. Precis. Till radion här nu egentligen, då styr du den här som en joystick. Jag scrollar på den. Okay, ja. Och sen när du vill välja, tryck ner den. Ja. Nej, men fick den här fina rackan. En liten skumpa. Så nu tänker jag, nu kan jag dricka, men du får inte göra det eftersom du ska köra bilen. Så liten fördel till att jag failat i provet där, måste jag ändå säga. Ja. Ja! Ja, nu får köra! Nu kör vi! Så man startar. Jag ska vara ärlig och säga faktiskt att jag backar ut bilen, så det är ingen annan som har pillat på den än. Jag är den första som har kört den faktiskt. Cool där. Jag är cool. Nej, men jag tänkte så här, ja, Theo kommer bli den första som kör den, men det var faktiskt inte du till. Jag har kollat på så jävla mycket bilar, alltså ni fattar inte, jag har gått igenom alla bilar, men till slut kommer fram till att det här blir nog den bästa första bilen för mig. Jag kollar mycket på, ja, men det är typ så här RS4, S4, S5, Mercedes AMG, mycket sånt där, vill ha mycket hästar och så vidare i början, men jag tänker så här, det är inte bra. Alltså för det första har jag 2 års prövotid. Om jag har en bil med 400 hästar, klart som fan jag inte kommer ligga och hålla den rätta hastigheten. Dessutom, det är att jag tror inte ens jag är redo för en sån bil med de hästarna. Så jag tänkte så här, det här är 190 dieselhästar, 190 nya dieselhästar, det är ändå lite tryck i det, men det är verkligen inte de
där 400 hästarna. Jag tycker det är, den är sjukt nice. Jag vet inte, hur är den att köra till den? Jävligt nice. Jag har redan kört den förut. Ja. En Marcus bil. Ja, det är att Tera kör inte exakt den här. Han kör en annan exakt likadant. Nej, men så det är jävligt fett. Och så här ser den ut då här inne och grejer. Så. Nej, jag är så jävla nöjd alltså. Nu har jag, ja, nu är det bara teorin kvar. Sen kan man köra runt i den här bilen. Bam, bam, bam. Vi är i Stockholm. Bilen är framme i Stockholm. Jag är framme i Stockholm. Alla är framme i Stockholm. Du, Alex, du hängde fan på bra med golfen alltså. Ja, fan, du måste kicka lite. Måste kicka. Ja, Tio måste kicka lite. Ja, fan alltså. Det var nästan som du kickade om oss ett tag. Verkligen. Eller han gjorde ju det. Men ja, vad fan. Nu är vi hemma hos dig, Daniel. Yes. Det är vi. Bilen är i Stockholm. Det känns så här. Det känns så skumt egentligen. Jag vet inte fan alltså. Men jag vill hänga kvar den i kroken eller? Vad sa du? Vill hänga kvar? Nej, det vill jag verkligen inte göra. Men det är så här, fan, nu har vi den här. Bam, all right allihopa, fan vad nice, jag kom precis ut från Trafikverket där. Jag klarade fucking teoriprovet. Alltså, jag ska vara ärlig och säga att det tog några gånger för mig att klara det. Nu var det 2 veckor sedan jag köpte min bil. Men nu har jag äntligen klarat uppkörningen och teoriprovet. Alltså, trodde du det här med? Nej, aldrig. Jag trodde faktiskt aldrig jag skulle få det här körkortet. För jag har alltid liksom skjuter upp på det. Men nu har jag körkortet, jävlar, fan vad skönt. Så jävla sjukt att jag har körkort. Ja, jag vet. Fan, jag sa inte till någon att jag skulle skriva provet idag. För innan jag skrivit så här, jag ska skriva prov och så vidare. Och då har alla polare suttit och väntat utanför, typ så här 7-8 polare. Man har blivit så jävla stressad och jag har inte hunnit pluggat typ någonting till provet egentligen. Jag har failat liksom 3-4 gånger nu, 4 gånger. Det har varit studenten, skola, gymnasiet, alltså allt in i sista. Så jag har inte hunnit plugga någonting till tidigare provknapp. Men nu när jag liksom tagit studenten så hade jag några dagar nu som jag kunde plugga då. Och det lönade sig, jag klarade provet då. Så det känns så jävla skönt. Du kan egentligen ratta den här bilen. Nu är det inte du som kör den till där. Nej, jag vet. Så nu har jag körkort, fan vad nice. Nu ska vi räcka några feta b-roll, fan vad nice. If you beat the shoulder that I need, I want to go, so take me to Neverland. Ja, vad nice, de har körkort, de har kört lite bil. Nej, men på riktigt, jag måste faktiskt tacka Sala Trafikskola och Bobo. Det är han som har trafikskolan i Sala. Det är där jag har övningskört varje helg som jag snackar om med min polare Linus i, vad är det, 5-6 veckor någonting. Och han är liksom utan tvekan, tycker jag i alla fall. Jag har inte haft någon annan körskollärare, men jag tror inte man kan ha så mycket bättre körlärare än Bobo. Han är helt han är magisk. Och jag vet att alla säger så här, min körlärare var den bästa och ingen slår han och grejer. Men ska vi helt ärlig, jag tror fan inte någon slår Bobo, för han är fan legend alltså, på riktigt. Tack som fan till Sala Trafikskola. Det var alltså på riktigt sjukt smidigt. Det gick fett bra där. Bobo är sjukt duktig på att lära ut, och det är inte bara Bobo som har lektioner där, det är andra också, men de är sjukt duktiga där. Ett tips vill jag ge, det är så att jag är då 19, jag tog mitt körkort nu. Jag rekommenderar er att ta körkortet så tidigt som möjligt. Det är, alltså, ni kommer förr eller senare behöva det i livet. Jag ångrar mig att jag inte tog det direkt när jag fyllde 18. Det blev bara att man sköt på det liksom. Och jag kan tänka mig att om inte jag hade tagit tag i det nu, så hade jag förmodligen inte tagit tag i det alls. Eller så hade jag tagit tag i det när jag liksom är 28 någonting. Man ser oftast till liksom, de som är på liksom, har uppkörningar eller skrivprov, de är ju liksom 18-19, eller så är de typ 28, 29, 30, vad jag ser i alla fall. Och det är så här, man vill inte hamna där. Det är det, man vill ha körkortet, för förr eller senare kommer behöva det. En rekommendation bara, bor ni i Sala eller utanför Sala, Västerås eller trakten, eller om ni bor i Stockholm eller någon annanstans och känner att ni vill dra en intensivkurs eller bara lektioner, jag rekommenderar Sala Trafikskola 110%. Det är tack vare dem att jag har det här körkortet, verkligen. Så jag kommer länka deras hemsida, Facebook och allt det där i beskrivningen. Så gå in och kika om ni är sugna. Och fan, ta tag i körkortet så fort ni kan. Jag säger bara det är... Nej, på riktigt, tack så mycket Bobo. Fan vad kul det har varit att övningsköra med dig, på riktigt. Verkligen, det var väldigt riktigt kul. Han skojar och grejer med en hela tiden, samtidigt som han är en riktigt duktig förare själv och en lärare. Och kan veta vad som gäller och inte gäller. Så verkligen big up till Bobo. Så Bobo, jag vet att du kollar på det. Tack så fan. Just det, jag vill bara säga, jag la upp en bild på Instagram idag med bilen och mig, att jag hade köpt en, att jag tagit körkort och skaffat bil och grejer. Alltså jag visste, det är alltid så här, bara alltid någon som ska bara, du ska köpa BMW, du ska köpa Volvo, du ska köpa Porsche, varför ingen RS4, varför ingen RS6, varför ingen RS7? Ja, Taylor, varför har jag inte det? Du korsar ihjäl dig. Jag kan hantera en RS4. Jag tycker den här bilen är sjukt snygg. Alltså fälgarna, färgen, rören, allt. Jag är så jävla nöjd med allt på den här bilen. Det här var den perfekta bilen för mig, tycker jag, att starta med. Så jag är sjukt nöjd med det här. Folk får säga vad de vill och att de tycker jag borde köpa en RS7 eller en Volvo eller BMW, vad det kan vara istället. Men jag tycker jag är nöjd som fan med det här, och så länge jag är nöjd, King Kong helt enkelt. Hur som helst om det här, jag hade faktiskt tänkt avrunda videon här. Tack som fan för att ni kollade på den här videon. Glöm inte att lämna en like och en prenumerant på kanalen om ni är nya. Jag vet, jag sa det i början, men jag säger det igen. Och sen kan ni gärna följa mig på Instagram också, och Snapchat kommer upp här.
kommer upp lite mer updates där med bilder, videos och så vidare. Vad som händer i livet, kanske lite mer på bilen och grejer, jag vet inte. Om man krockar någon gång kanske kommer upp någonting där. Theo, du krockade ju ett rådjur en gång, vad händer med det? Ja. Damer och herrar, ta hand om er. Så hörs vi, syns i nästa video. Imorgon tidigt ska vi till Jönköping. I helgen är Dreamhack, kommer fett som fan. Så vi syns på DH, Jönköping, Dreamhack i helgen. Kom till Pantameras monter, kom hänga där lite, langa lite bickor. Nu slipper jag skjutsa runt dig. Nu slipper du skjutsa runt mig. Skjutsa runt den är 3 år. Det är dags för dig att skjutsa runt mig. Nej! Nu signar vi ut. Tack och hej. King Kong är du, King Kong.